Bakgrund och resurser har ni redan läst, så då har vi uppdrag 3, lite senare in på dagen efter uppdrag 2. Scramble, scramble. Vi har upptäckt en enorm kontraattack som håller på att lyfta redan nu. Ett flertal moderna flygplan har upptäckts på deras flygbaser med moderna vapen monterade. Det är klart och tydligt nu att de har hjälp från utsidan. Vi fick våra vapenleveranser idag med, så samtliga plan kommer kastas iväg med våra nya C-variant på AMRAAM. Vissa av er kommer även kunna få ta del av den nya AIM-9X-roboten som ännu inte tagits i tjänst. Men vi har fått tillstånd för lite live fire exercise med den, det vill säga beprövning i fält. Vi får också besök av ett gäng Tomcats som lyckligtvis har Phoenix-roboten med sig, så vi kan ha lite stand-off mot deras maskin. Vi har fått iväg 2 konvojer som ska överta 2 flygfält på fastlandet. Vi förväntar oss inte något motstånd mot dem, så ni behöver inte skydda dem. Deras uppdrag är att sätta upp lite luftvärn och att upprätta logistik och kommunikation till de nya flygfälten så att vi kan starta mer inlands i framtiden. Det beräknas att de har ungefär 40 minuter kvar tills att de kommer fram och skriver ihop allt. Så fastlandet utanför Basel är fortfarande icke-beskyddat. Vi räknar med att de flesta flyg kommer att lyfta från Damaskus, men det har siktats även från mindre flygfält på östra sidan av Syrien. Iväg med er nu, vi har inte mer tid. Särskilt inte med övertiden. Vi kräver hotbild över Syrien. Vi har Jeffs, som visserligen är lite granna way ahead of its time. SU-34, SU-24, MiG-29 och TU-95. Vi har S-300 vid Damaskus som tyvärr inte blev oskadliggjort för uppdraget aktivt. Och SA-6 som egentligen är felskrivet för det är en SA-11. Brytpunkter och uppdragsdetaljer är samma som det alltid varit. För Hornets, Vipers, Strike Eagles och nu Tomcats så är brytpunkt 1 Paphos. Brytpunkt 2 är Akrotiri. Brytpunkt 3 är Basel. Viggen har brytpunkt 1 Akrotiri. Brytpunkt 2 Östkust. Och brytpunkt 3 är Basel. Hornets får 6 stycken AMRAAMs. 2 stycken 9X och 3 stycken X-tankar. Vipers får 4 stycken AMRAAMs, 2 stycken 9X, 2 stycken X-tankar, en Longpod störkapsel den här gången. Strike Eagles, ni får 6 AMRAAMs, 2 stycken 9M och 3 X-tankar. Och era poddar, för vi bestämmer oss att vi aldrig monterar av dem. Viggen, ni får 2 stycken Robot 74-or. 2 stycken Robot 24J. Och det här rekommenderar jag er att ta på TU-95-or. 2 stycken Robot 05. De bör ha lite boom i sig. F-14 får 4 stycken Phoenix C-variant Mark 60-motor. 2 stycken Sparrow P-varianter. 2 stycken AIM-9M och 2 X-tankar. Uppdraget går ju på att ta er upp. Skjut ner allt, landa, everyone's happy. Boom basket tankers finns i luften och dessa kan bli nedskjutna, så se till att göra bra jobb. Annars kan ni ha det lite klart. Alla Viggen, rapportera bara in när ni anser det är klara. Tvåan är klar. Trean är redo. Off. Fyran är redo. Kör du börjar taxa. Skriper taxar bakom Pegel.
plan bakom oss. Så vi får skynda oss ut framför den om vi ska hinna. Ja, ska jag se. Det är bara tankflygplanen. De är inte viktiga i sammanhanget. Lägen av och iväg. Ja, jag är med. Dra ur en USB-enhet och stoppa SN i den. Det brukar fungera för min tracka jag om den råkar. Ja, jag ska testa. Säg till när du är redo. Kör du max däck på väg mot sprutpunktet? Talon Flight, jag har designerat de två flygrupperna i andra grupper. Så att det avvaktar. På och med, jag har inte visuellt än, men där jag har det snart. De är på min nos. Vi får lita på att Mauer har vektorat in flyg mot fiendens MiG-29, men håll utkik i alla fall. Ja. Tvåan har vi fällt. Sen att jag går på den som är längst löst då. Redo för GF-17. Kör du går på längst höger. Jag repeterar, kör du går på längst höger. Då tar jag nästa från höger. Tvåan från höger. Kantensystem 1 kontoret. Fienden gör undan manövrar. Vektor 093 180 nautiska, de är fortfarande längre in över land, men styr 096. Fox 2. Då var det någon annan som plockade min fenster där. Mother Talon, radio check. Nu hör jag dig. Jag har lyssnat på din ström så jag har varit lite förvirrad. Så jag svarade dig ändå. Ja, det verkar som... Fox 2. Smärk från... Talon... 6 radar var, 2 hit var räddningstalsen. Sjur har ett mål rakt framför mig. Jag tar dem. Nu ska vi se här. Jag har en fyrgrupp, eller 2 fyrgrupper som redan är engagerade med andra personer. Sen har jag också definierat en fyrgrupp med GF-17 till DF-16. Så att just nu ingen, men det dyker säkert upp någon. Jag tror vi har mittplan, jag har ett mittplan som kan ta dig in och undersöka. Jag är Mauer från Fantastic 2, vilken grupp skulle vi gå på? Frågas. Viggens är merged med någonting, jag tror att vi har merged med miggarna. Vad ska du? Nu ska jag inte ha, har ingen koll på Fantas, men jag har ju gett er tasking för GF-17. 095. Shooter Tally Falcon, copy. Come in closer. Repetera, Shooter Tally Falcon. Eller är det där med 14? Jag ser inte. Nej då, det där är en MiG-29, inte en F-14.
Ja, skipper blir den 17 av MiG 29. Ta att ni kör. Talon flight from mother. Shoot a splash ball from my position. Snyggt. Talon. Shoot a Fox 3. Jag måste be om ursäkt, jag får inte ögonen på Lotta för det är kartan var vi är någonstans. Splash one, Pagan, akta dig, du är i skottvinkel. Ja, vi sitter och försöker jaga i kapp alla Viggenplan just nu. Ska jag bryta en band? Inte riktigt ännu, jag har en robot 5 på väg mot kryssningsrobot. Just nu är det ganska tomt på kartan, jag ser inga fiendeflyg. De verkar, det är bara kryssningsrobotarna. En kryssningsrobot förstörd. Jag går upp på höjd, sen till... Bryt undan Pagan, bryt undan Pagan. Jag har en robot i luften. Kryssningsrobot förstörd. Bryter höger. Så, jag vet inte om det finns några fler här. Jag fick en kryssningsrobot i alla fall. Sporn följer en robot. Sporn har slut på IR-robotar. Jag har en RB05 kvar, jag kan hitta dig kvar. Thunder 1 av aktiv barn. Thunder 3, kom med nu. Jag kan se hur det kommer till att det är av den aktiva banan, ja. In. Kör, jag landar på din vänstervinge, alltså håll till höger så kör vi lite rot i landning. Kvitterar Pagan, jag håller till höger, strax vänster om explosionen. Ja, det var Sporns 903 som inte hittade den banan. Kom lite snabbt där bara. Händer även den bästa. Du är en av de bästa Pagan. Varning låg sikt på grund av den beslutta banan. Nej, nej, banan syns jättetydligt. Reverserar. Och Talon 2 börjar bromsa. Shooter är av banan.